Tror du att tunga missbrukare bara är sådana som sitter utslagna utanför Systembolaget eller de som hänger på plattan vid Sergels torg i Stockholm? Nej, så är det faktiskt inte alltid. Vår nästa gäst, Per Karlstein, var under flera år högt uppsatt ekonomichef samtidigt som han injicerade heroin på företagets toalett. Idag är han ren sedan många år och arbetar med att utbilda företag i beroendefrågor. Välkommen hit, Per. Tack. Om vi börjar från början då. Hur började ditt missbruk? Min första drog jag tog var mellanöl när jag var 14 år gammal. Det var precis så gammal så att det var precis innan mellanöl drogs in. Och sen har det liksom rullat på. Jag har en sån här klassisk droghistoria sen dess, så att säga. Men vad som skiljer mig från många andra tror jag är att jag har helt enkelt levt ett väldigt socialt och vanligt liv och kommer från en väldigt vanlig medelklassfamilj. Och inga övergrepp och ingen misshandel och ingenting, tvärtom. Missbrukade ändå, så att säga. Men du började på öl när du var i tonåren. Ja. Alltså hur gick det vidare sen och eskalerade? Liksom? Ja, vad som hände när jag drack första gången var att jag mådde så fantastiskt bra av det. Och jag hade liksom upplevt ett ganska starkt utanförskap i mitt liv fram tills dess. Och aldrig riktigt känt att jag var med på något sätt. Och det är en historia som jag känner igen från många av mina kamrater i liknande situationer. Just det där att man inte känner sig delaktig i livet utan är utanför på något sätt. Och när jag drack för första gången så kände jag mig plötsligt delaktig och fick lov att vara med och mådde väldigt, väldigt bra av det. Så att det blev ju en lösning för mig. Alltså det som senare nästan tog död på mig var ju en lösning för mig i början. Mm. Men det här är ganska klassiskt om man hör missbrukare berätta. Mm. Men sen liksom blev, du fick jobb, blev chef. Nej. Och kunde trots det alltså inte sluta utan det blev bara värre och värre. Alltså, jag har en sjukdom som jag är helt maktlös över, som jag kan göra någonting åt själv. Va? Mm. Och sjukdomen yttrar sig i besatthet av att använda droger. Om det är alkohol eller andra droger, det har egentligen ingen betydelse. Det är ju samma sak för sånt som mig. Då. Men det här liksom går ju tvärt emot den klassiska bilden man har av missbrukare. Att missbruket tar över, man kan inte sköta sitt liv. Och du satt på toaletten och injicerade. Och då undrar, vad händer under ett heroinrus? Och hur kunde du dölja det? Egentligen är det ingen skillnad på droger. Det blir ändå samma på något sätt. Till slut hamnar vi alla på samma ställe. Va? Men det är klart att just heroin sätter sig ju ganska mycket i kroppen. Va? Och liksom, det är en del av ens ämnesomsättning på något sätt. Man blir väldigt fysiskt beroende av opiater. Mm. Vilket genom att man inte tar det så blir man ju väldigt, väldigt sjuk om man har hållit på med det en stund och utvecklat den här fysiska besattheten av det, så att säga. Mm. Så att det innebar att jag såg ju sjukare ut om jag inte hade tagit någonting än om jag hade tagit någonting. Va? Men hur kunde du hålla fokus? Alltså, du var högt uppsatt chef på ett företag. Det kunde jag inte. Det kunde jag ju inte. Du injicerade på lunchrasterna. Jag var ju en fullständigt värdelös arbetsperson det sista året förstås. Men jag har bilden av mig att du smyger in på toaletten och så injicerar det här och så kommer du ut. Kommer du ut då som en annan människa? Eller folk måste ha sett det. Det är det. Alltså, det är klart att jag tror att folk såg det. Och ni bad innan om att jag skulle skicka mig bilder på före och efter. Jag ville inte göra det för de bilderna är inget roliga. Och jag såg själv bilder på mig själv på den sista sommaren 89-90 när jag använde. Det är en längre historia. Men i alla fall, jag ser så hemsk ut. Jag vägde så jäkla lite och var så jäkla sjuk ut. Och var ute hos mina föräldrar på deras sommarställe när jag Skåne där jag bodde då. De sa ingenting de heller, va? Mm. Och så fungerar den här sjukdomen att vi har ett gäng medbroder runt omkring oss som inte riktigt vågar och som inte riktigt vill ta hand om och ta tag i det här. Utan de tror att de kan hjälpa till på något annat sätt. Va? Men en dag så gick det ju inte längre. Det höll inte förstås. Ja, och hur såg den vändningen ut för dig? Vad blev vändpunkten? Alltså det här är en progressiv sjukdom. Det är ett slutande plan. Man börjar inte som injicerande heroinist. Man börjar någon annanstans och så blir det ju värre och värre. Och det är ju ganska så progressivt. Den liksom kurvan dippar ju ganska ordentligt mot slutet. Va? Mm. Jag stal pengar och gjorde en massa brott för att finansiera mitt missbruk. Och till slut uppdagades det. Men det som gjorde att det uppdagades för det jobbet jag hade då var att jag glömde helt enkelt verktyg på toaletten. Va? Som sked och spruta. Men när det då vände, så vad var det? Du fick såklart en insikt om att nu håller inte det här längre. Vad gjorde du då? Men det gick så långt så du hamnade till och med i fängelse. Nej. Du var hela vägen ner på botten. Hela vägen och sen vände det? Nej, det gjorde det inte. Utan jag, precis som Ozzy Osbourne, trodde att jag skulle lära mig att dricka som en gentleman, som man har sagt någon gång. Har man den här sjukdomen som jag har så kan man inte dricka som en gentleman. Drogen i sig har ingen betydelse. Va?
Jag förstod att jag inte kunde använda heroin längre, för det hade ju väldigt, väldigt nära tagit död för mig många, många gånger. Jag var mycket, mycket nära död flera gånger. Så att jag när jag kom ut från fängelset så drack jag istället en massa år. Och använde väldigt lite annan narkotika eller andra droger i tron om att jag skulle kunna kontrollera det, vilket jag inte på något sätt kunde. Så att det var egentligen inte förrän 97 som du vände för mig på riktigt. Och sen dess har jag ju varit drogfri då. Mm. Och då fick du vård, då fick du behandling. För det är så här, det här fixar man inte själv. Du måste alltså, få behandling. Det är ja, så är det ju, absolut. Det finns inte en chans att fixa det själv. Man måste göra det tillsammans med andra som gör samma sak. Det finns inte att göra det på något annat sätt. Vad jag vet i alla fall. Va? Men jag tänker, alltså, en högt uppsatt chef som tar drog... Är det här väldigt ovanligt? Vet du någonting om det? Du jobbar ju nu med beroendefrågor. Nej, det är väldigt vanligt tyvärr. Va? Mm. Det finns statistik som säger att 80% av de som sitter på behandlingsinsatser idag, alltså som är på behandlingshem av olika slag, de kommer från kriminalvården och socialtjänsten förstås. Alltså det är de du beskrev från början med, på parkbänken eller nere på Sergels torg. Ja. Men 80% som har den här sjukdomen som jag har, beroendesjukdomen, de sitter på arbetsplatser. De sitter här hos er, de sitter på löpande bandet, de som kör trucken och de kör väl med trucken också på lagret. Så att det är väldigt många som har den sjukdomen som arbetar. Mm. Det finns någon... Regeringen gjorde någon missbruksutredning 2006 som sa att 250 000 alkoholister finns i arbetslivet vid varje givet tillfälle. Va? Och så plötsligt narkomaner och läkemedelsberoende. Så att upp mot 400 000 kanske finns i arbetslivet som har samma sjukdom som jag har. Nu jobbar du med något som heter Glappet. Kan du berätta om det? Glappet gör jag tillsammans med omsorgsföretaget Frösunda. Och det handlar om att försöka sluta glappet mellan behandlingsinsatsen och livet. Så att säga. För att eftersom det här är en progressiv och fortskridande och livslång sjukdom som jag har. Va? Det innebär att jag måste också ta hand om den på något form av daglig basis. Så i mitt fall så går jag på självhjälpsmöten, tolvstegsmöten många gånger varje vecka fortfarande efter snart 18 år. Va? Och det, bland annat vad glappet handlar om, det är att se till så att så återfallsrisken är alltid störst i början. Du är på en behandlingsinsats, du är väl omhändertagen, du får mat varenda dag och du jobbar med dig själv. Sen kommer du hem till din verklighet. Va? Har du sen ett jobb, en fru eller en man och en hund och allting och det regnar, va? Så ska du ändå ta hand om vardagen. Mm. Va? Och nu hjälper du andra i det här projektet. Ja, och jag hjälper att se till så folk får ett fotfäste i någon av tolvstegsgemenskaperna. Se till så att folk alltså, får hjälp med allt det där andra också som är nästa steg, alltså jobb, bostad och sådär. Tack så jättemycket Per för att du ville komma hit och berätta om det här. Bra jobbat. Tack. Starkt.